Hejsan på er och välkomna till det 68:e avsnittet av podcasten Travkött. Travkött som görs av Åbytravet i samarbete med Mölndalsposten. Kristoffer Jakobsson och Sören Englund ska prata igenom torsdagen den 2 maj då vi kör V64 som ATG arrangerar. Det är 10 stycken lopp. Varmt välkomna till Travkött och till Åby. Och välkommen även Sören Englund som... Vi får ju givetvis sammanfatta lite det vi har haft bakom oss. Uttagningslopp till pokalloppen torsdag, Olympiatravet lördag. Det har varit invigning, det har varit väldigt mycket folk i lokalerna och väldigt mycket grymma hästar. Först och främst Propulsion, vinnaren utav Olympiatravet 2019. Ja. Hur sätter du in det i ett historiskt perspektiv? Jo, den kommer ju väldigt högt naturligtvis, men... Man har ju sett så många bra, så jag vill inte säga att den är outstanding på något sätt. Även om man förbättrar ju resultaten, i alla fall om man räknar på en treårsperiod, så blir det ju lite bättre. Men det är ju inte säkert att den här var bättre än den som var för i fjol och i förra året innan det och för 3 år sedan. Men om man tar det i etapper på ungefär 3-4 om ungefär 5 år så ser man ju att det förbättras allting. Sätter du in upplagan som sådan och hans prestation som topp 5 någonsin? Ja, det gör jag. Men fortfarande kanske den inte är allra högst. För jag har ju min Sugar Cane Hanover där som vann alltså med 50 meter mot en världsmästare. Det är ju ändå rätt så spektakulärt. Så den sätter jag ju fortfarande högst. Men det är ju för att man har hjärtat med sig där. Va? Så att det är inte mycket att säga om det så... Något måste man ju tro på. Sen är det klart att Propulsion hade ju lekt med Sugar Cane Hanover om de hade mötts. Men det är ju en annan sak. I övrigt 2 Gopston som årsdebuterare. Ja, på fina. Melby Free fortsätter ju hålla sig på toppen i den 5 år som nu är 5 år. Då, så att det var bra. Vann ju lopp 12 vid sjundan, men det var ett väldigt fint intryck på den tycker jag. Självklart. Tycker den bara pinna på. Ja, Gucciador tog 3 segrar, vad säger du om det? Tog dem, ja. Det är bara att bygga sig. Det var helt otroligt bra. De fortsätter ju att leverera på topp och de är svårslagna även i Sverige. Han hittar bra lopp, de rätta loppen åt dem. Det är duktigt bara det tycker jag. Whipped Eggs. Ja, ja, den får vi inte glömma. Den står ju mycket högt efter den prestationen. Får vi se hur han följer upp en sån bra, stark... prestation. Det lär han ju göra alltså inom, om man inte tänker på att han kanske ska göra lika bra lopp nästa gång, det gör han säkert inte. Han vinner väl Hoppers? Det är väldigt tufft lopp att vinna. Det vill klart nog... det är tufft, men vi måste väl... Ja, men vi tror, det är klart vi ska snacka upp. Vi måste väl sticka han. Fram ansiktet, ja, det ska och vara vi beredda göra. Och visst, ta ja, smällen. Ja, men vi tar den smällen. Vi säger att han var så bra senast så att han blir väldigt intressant. Han är i alla fall intressant i loppet. Vad vann han på lördags? 14,2 och 3100. Så han får väl gå ner i alla fall en halv sekund till. Ja, eller säg om man går 13,5 i månaden. Ja, då har han i alla då ska fall... De, om de står 60 på han, ja. Då ska de gå bra fort. Mm. Men du vet, de bästa kan... De hamnar där på 12 och någon tionde. De där riktigt, riktigt bra hästarna. Vi får ju se hur startlistan ser ut. Vi kanske tycker han är helt klar när startlistorna kommer. Vi kanske tycker han är chanslös. Det vet vi ju inte nu. Fast det är alltid roligare att tro på en som står där framme i ett sånt lopp också. Och det är väldigt roligt att prata upp en i hemmahäst också. För oss hemmahäst. Ja, absolut. Ja, det är så man ska göra. Det är så vi jobbar. Vi stänger den högklassiga travsporten vi har sett i helgen. Det är ju dags redan om 10 dagar som det är nu på Karlloppsfinalen. Där jag säger Campo Bahia och Rödluvan. Mm, säger jag också. Det gör du. Ja, men jag garderar även med att Travasciamo och Evaluation. Evaluate. Så att det blir tre kombinationer. De 2 loppen kommer att kosta mig 3 kombinationer. Jag tar 3 i Kungapokalen och Rödluvan spik. Synnerligen fegt. Ja, nej, men det är kanske smart också för att det är nog många som eventuellt kan stiga ur på något sätt. Det är klart man, om jag ska spela riktigt smått, då tar jag ju Campo Bahia och Konrads Lödluva som jag sa. Jag säger att det är rätt lösning på lappen just nu i alla fall. Vi öppnar programmet och där står det nya prisskalor med röd text.
Och det kanske är skrivet med röd text om en politisk anledning, det vet jag faktiskt inte. Men det blir faktiskt fler pengar till mer, kan man gott kort sagt säga. I ett normalt lopp som det är nu så får man 35 i första pris, 17,5 i andra pris, 10,8 som trea, 7,2 som fyra, 4,5 som femma, 3,2 som sexa. Med de här nya skalorna som vi ska testa så får tvåan 15 000. Det är alltså 2 500 kronor mindre. Trean får 11 000. Det är 200 kronor mer. Fyran får 7 500. Det är 300 kronor mer. Femman i mål får 6 500. Det är 2 000 kronor mer. Och den som är sexa i mål får 6 000 kronor istället för 3 200. Det är alltså 2 800 kronor mer. För det är ju faktiskt så, det är ju bara en häst som vinner. Men det är ju lika många hästar som blir sexa någon gång. Ja, det är det ju självklart. Och vinner man så är man ju glad för mycket annat. Kanske inte vad första priset nej. Ger eller inte. Så att vi provar att se hur det fungerar. Och vi hoppas givetvis att det ska gå bra. Vi vänder blad till jag stannar faktiskt på kvalloppet. Ja, det har du rätt att prata upp. Det finns alltid något att tänka på det. Not a Space Case på 4 Flashing Sky efter Love You. Det är ju en schysst stam i alla fall. Du är på den Flashing Sky där, ja. Sen så kollar man premieloppet. Det är i alla fall första gången jag ser en häst efter Ridley Express på banan. Ja, det blir kul. Sex den, Kumba som ja, Pauli Andersen kommer med. Han kom ju med den där, ja. Och så han är Maradjas med sig också. Som efter Sävaflickan. Och det ja, hade det ju Bergen häst som hette Taste of Chocolatier. Taste of Chocolatier. Och den tror jag fortfarande Robert tycker att han misslyckades, inte kapitalt med. Men jag tror den hästen, jag vet inte vem som fick den nu. Men jag tror den är hästen, i Norrland någonstans. Ja, den har mer det tror jag. Inom sig än vad den har visat i alla fall. Så det är lite småspännande att hålla koll på syskonen sådär. Ja. Men jag måste ju även, när du pratar upp det här, att Prosecco där är ju efter Eurosund som har lämnat Johanna. Jajamensan. Och denna kommer från, den är ordentligt genomtränad utav Svante Bott. Kommer hit från Svante Botts träning. Så att den, och jag vet att hon äger innan det, Carina Baldra, har varit upp och sett några jobb på den hos Svante. Ja, så att det. Och nu ska hon ta över själv, så att det blir en riktigt intressant här. Mycket kul att se i kvalloppet, alltså 17:50. Men Englund, nu får vi vända blad. Ja. Vi gör det till lopp nummer ett. Ett treåringslopp för Ston. Ja. 60 000 i första pris. Vem tar hem det då? Ja, det är ju svårtippat, men jag tror ju mest på, jag vänder på den ranken där 10-2 står det i programmet. Jag säger 2-10. Varför då? Stranger in the Night är alltså en syster till Global Trustworthy. Som ju var mycket nära att vinna derby bland annat. Framförallt var väl Trophy Stand en bra mär som Åke hade? Ja, Åke Svanstedt. Jajamän, det är en jättebra mär och nu lägger den bra avkommor också. Så att den här blir jätteintressant och det är ju dessutom en mycket rolig ägare på den. Det är ju Alabala Kaitos, ägaren som kommer med den här. Du, om man ska vara sån så ska man även säga att den efter Ready Cash, de brukar ha ett litet svårbemästrat temperament. Den har fixpår 2 i voltstart. Ja, det är kanske inte helt optimalt, men jag tror mycket på den. Och ser jag en bra värmning så tror jag på den fortfarande. Då ändrar jag inte det tipset. Ja, nummer 10 där är ju faktiskt med passgångarstam i. Blixtra US var passgångare. Ja, det var en passgångare som fick Rock and Roll Heaven Over är väl en riktigt bra passgångare. Ja, jag tror jag kan dem lite dåligt måste jag säga. Men jag vet att detta är en passgångare. Passgångarstå och passgångarstam och då kan det ju bli väldigt bra i slutändan, men det kan ju också behövas lite rutin innan. Brukar det inte bli rätt så dåligt? Jo, det får vi väl nästan säga. Har inte folk mixtrat med det här rätt så länge och det har ju liksom aldrig hänt något? Inte så jättemycket, men den här är ju vad jag har gått in och tittat hur den såg ut och jag är ju inte missnöjd med det på något sätt. Fick ett fint lopp i ryggledaren och bara blåste till in på upploppet. Så den såg bra ut, men jag räknar med att nummer 2, Strangers in the Night, eventuellt kan vara ännu bättre. Så att det blir ett kul lopp mellan 2-10 där. Och det finns säkert ett par till som är bra. Det får vi utgå ifrån. Det är ju bra stök på ettan alltså. Journey Boko, född i Holland, ägde Ungern, tränade i Danmark, körde av en svensk husk. Ja, det är inte klokt egentligen.
Det är, länderna samarbetar tydligt och klart. Mm. Lopp nummer 2. Här har vi... Nu ska man egentligen gå rakt ut på det här. Och jag har fått för mig att 5 Payette är en av Robert Bergs bästa treåringen. Den ser jättebra ut som typ i alla fall. Det är jag helt säker på. Eller det tycker jag absolut. Så att den blir intressant här. Jag säger inte emot dig en tiondel sekund på det. Jag satt den i alla fall tipsätta i det jag lämnar iväg i tips. Vilken är tips 2? Nummer 6, Welcome Malcolm, på grund av att den har varit ute då, i lopp. Och nummer 1 på den fina kvalloppet den gick. Mm. Den hästen 15 kommer... 15 ett varv. Den kom, om vi tar nummer 6 fortsatt. Ja. Welcome Malcolm kommer att köras av Erik Höjtomt. Nu ska vi se. Vi ska ändra kusk där. Jaha. Det blev fel vid anmälan. Han kommer ner och kör den alltså. Han kommer ner och kör bägge 2 åt Preben Hagensen. Ja, just det. Ett at first. Det var en häst vi kollade lite extra på i kvalloppet. Ja, 15 sista varvet. Det såg ganska bra ut. Redan i värmningen såg det bra ut. Mm. Så att ja, den kommer jag följa upp lite grann. Och jag måste ju helt enkelt, i och med att vi känner ägaren så pass väl. Han jobbar ju med oss här, ja, på precis. Patrik Österberg. Patrik som har haft podden. Mycket trevlig kille. Så att den kommer vi att titta väldigt noga på. Dessutom var jag med, jag kan säga att jag nästan delägde mamman. Vi åkte ner och hämtade henne i Laholm, jag och Patrik, när vi var riktigt, riktigt små. Och Patrik skulle köpa den här förvalmaren för 11 000. Jag tror att jag fick låna ut 9 000 till han i alla fall. Han tog ut i bankomaten utanför Odrom. Ja, jag tror vi lånade i Emil Vulkans röda Volvo. Du har rätt. Du har nog pratat ganska många gånger om det här. Ja, det är men en det fin gör story. Ingenting. Det har du rätt. Mamman på. Har ju dessutom lämnat Genghis Khan. Precis. Som Kormans har kamperat med. Under V86-loppen gör man kontro. Ja, du ser. Den var riktigt bra ett tag där. Ja. Men så stannar det ju lite grann. Ja. Vi ser om den. Nej, vi håller alla tummar och tår åt at first. Det var faktiskt så att den här hästen skulle gå premieloppet bara hos André. Vet jag Patrik sa. Sen sa André att du får nog inte ta hem den här, sa han liksom, med tanke på att han tycker att han gör nog ett... Han vill ha kvar den här, för den kändes så pass fin. Så bra, att bra. Han kanske har lite tankar om den också. Kul. Och så fick han ju spår 1. Det är ju det är aldrig perfekt. Dåligt i ett nollelopp. Kell, perfekt. Mm. Lopp nummer 3, ett storlopp, om ni undrar varför prispengarna är rödmarkerade i programmet. Det är ju därför vi vill trycka på de här nya skalorna att det ser lite annorlunda. Det har jag inte sett förrän. Jag fick ju programmet nu. Nej. Ja, visst. Men det är ju faktiskt... Konstigt. Ja. Amusement, är det en häst eller inte? Jag tror den är ganska bra. Så att, den är klart lovande. Ja, men då vinner den. Ja, det är en bra chans i alla fall. Är det en bra chans? Ja, en bra chans ungefär. Jag vill inte säga mer när jag inte vet riktigt ordentligt. Vad möter den då? Ja, det funderar man ju alltid på. Nummer 7, Epsan, är ju Kristoffer Eriksson från öppet spår i alla fall. Det är ju alltid lite småintressant. Så det är väl 3 och 7 som är de stora eller ordentliga AS-arna i loppet. Vi vänder blad till V64, avdelning 1. Ett stejelopp, 10 hästar startar. Ja, svårt tycker jag. Är det svårt? Ja. På vilket sätt är det svårt när Rudisha startar? Ja, det kan man ju fråga sig. Jag vill ju få med mig travet på den. Att Robban ska få med sig travet på den ordentligt. För jag har inte varit nöjd med den i någon av starterna under hösten. Jag förväntar mig en helt annan häst när den dagen från det datumet den är bra. Att den har hög kapacitet, det betvivlar jag inte ett ögonblick. Men jag vill ju se att den funkar också, så att den liksom flyter i steget. Men alltså, den kan ju vinna lätt. Det kan ju vara en... Fast den har ju bara 20 meter till Stad Mafia. Ja, det är lite förmodligen en så pass... Nästan en... Det är i alla fall en V75 häst, så att... Jag säger ju 9-9 och jag tar med 8:an också, Stad Muffin alltså, och så tar jag med Trovatore ganska tidigt också. 3JJ gjorde ju årsdebut senast i ett lopp på Färjestad. Carlos tyckte det gick lite för långsamt, valde att gå framåt 12-1300 kvar. Där satt Vejo och svarade Carlos. Mm. Så den fick gå i tredje spår alldeles för långt. Ja, den gick för långt hela vägen. Och det var vår Yaganashi som svarade. Och hon gick 13-8 och var 7. Den här gick 13-9 efter gått tredje spår sista 12-1300. Ja, så det där var en bra nolla, vill jag säga, i årsdebut. Jag tycker att det alltid är något side i JJ. Och jag tror att den till och med så fin ut innan den starten.
att det alltså funkar i travet ordentligt, och det är där jag har glappat en hel del. Så att det är absolut ingen dålig, ska alltid ses med outsiderchans i loppen. Det tycker jag även CC20 duger bra i outsidergruppen, för att den var trea i unionstravet senast, och det är ju ändå ett bra resultat. 9-3-5. 9, ja, och så 8 också. Och 4. Men nu blev det hängslen och livrämmen. Det är mycket sträck här. Hur många lapp spikar du Stadmaffin på då? Lappar. Ja, det blir nog en US ändå, på grund av att jag går ju väldigt mycket på den här senaste starten här. För att den galopperar ju under slutvarvet i tredje, när jag hängde i tredje spår där senast. Så det blir lite fel helt enkelt. Sen är det ju en liten varannagångshäst lik förbaskat. Och då vann han näst senast och missade senast. Då kan det ju vara nu igen som gäller. Omgångens öppnaste lopp säger jag. Vad säger du då om V64-2? Nummer 3 har väl en ganska bra uppgift. Seed-tacket där, en amerikanare som varit 1-1-2. Nu är en lång paus. Så att det är ju lite svårbedömt formen på den då. Men den ska väl vara något bättre. Det är väl nummer 6, Hector Grimwood, som var bra senast. Och nummer 7, Cyrano de Bee. Den är ju trots allt bara 3 år, den Cyrano de Bee. Så att den kommer väl inte högre än tredje rank för mig på grund av det då. Alltså nu vet jag inte om det är en häst på riktigt, alltså så sett. Men kan inte 8 lista Stingeling med Jeppson se sin möjlighet att trycka sig till spetsar, köra därifrån? Den har varit ute i 2 stycken lopp med 100 första på slutet. Det har inte de andra. Det är ju en liten trög frenatisk häst tycker jag, som har gått undan hyggligt i spets i alla fall. De gångerna jag har sett den vinna. Ja, men det är rätt. Nu säger jag som du sa för någon minut sedan, hängslen och livrem här. Men det blir det ju. Vi tar väl med 3, 6, 7, 8 då, och varnar för allihopa. Man säger att nummer 3 är rätt favorit. V64 avdelning 3, Lodegårds Inrides amatörserie, den 6:e omgången. Ska inte 3 via Nietzsche vara favorit? Här har jag mitt speldrag för omgången. Nummer 7, Pantherface. Strålande senast. Fick bara stryka Pano Vino som ryggade den i en hård attack sista 800. Och slog sig förbi sista biten. Pano Vino var väldigt bra den dagen i första för Marcus Lindgren, var det väl. Det var riktigt bra. Var det så bra? Det var det. Klockan säger 10,1800 för dött. Det är guldsiffror för mig i den här klassen. Nu är Sandalab säkert en minst lika bra häst, så får Håkan B. Johansson. Men jag prickar Pantherface när ni Benson kör den första gången. Eller i alla fall nu på torsdag. Och den har så bra sista start i kroppen. Då säger jag att nu, det är spelläge nu. På 7 Pantherface? Ja. Du snackar om 2 vallackar som gjort 80 starter och får dem att låta som om de är jättebra. Formen styr det mesta. Formen är mycket stark på Pantherface. Och i min bok är han jättebra på torsdag. Så han blir klar först för mig. Jag garderar på garderingslapp. Men nummer 3 som du sa, Vienchi, bra häst. Och nummer 6, Sandalab, som troligtvis, hur vi andra resonerar, har bästa kapaciteten i loppet. När den löper upp precis på topp. Finns ytterligare ett, till exempel Mr. Craze, bra läge, intressant häst. Nummer 2, Slade HH, vinner starten. Får en fin rygglös resa ut av Olof Thorsson och kan växla dem på speed. Nummer 5, Alvena Vagaboy, intressant kusk. Det jag gillar Mikael Stjernström, speciellt i den här klassen när han kör amatörlopp. Det är en småputtrig häst det där. Ja, han är stor. Ja, är den stor, går så går det till spetsen, ja. Så känns det som ett ånglok. Där ja, ja, precis. Men Slade Hårt har nog spetsen när startbilden har släppt. Men han släpper nog lika gärna. Jo, men alltså, nu ska vi gå på Pantherface. Det är en rolig spik. Absolut, det är draget i alla fall. Och draget är alltid en bra US. V64 avdelning 4, här kommer vi inte vara överens, säger jag. Nej, det är möjligt. Vad säger du? Jag har 2 hästar. Jag förmodar att du har prickat en av dem, 6 eller 7. Jag har ju fått för mig att brottan är bra. Ja, men det är den. Den är tredje för mig.
Den är inte så dum alls. Men jag säger att 6 och 7 är bättre. Nummer 6 kan bli riktigt bra. Var nummer 7 landar vet jag ju inte. Det är första för Stig Sköld. Han har ju lisat den Stefan Melander nu. Så att den blir ju, det har ju funkat mycket bra med Carl-Johan Jeppsson. Digital Ocean där. Carl-Johan har ju kört den båda gångerna på Sovalla. Det här loppet är ju inte svinbra. Nej, men alla lopp är inte bra. Det nej, är... men jag säger bara det är ändå V64. Ja, ja, så ja, tänker att ja, det behövs en häst som kan vinna på V64 för att vinna det. Nej, de här hästarna kommer antagligen starta kanske i V5 eller i breddlopp senare. Och då kan man tänka på dem. Ja, alltså ja, det... ja, då förhöjer de ju sin chans betydligt. Ska vi inte måla här då? Nej, jag tror inte. Jag tycker inte man ska ta mer än 1, 6 och 7. Jag är nöjd där. Jag lägger de andra under den... gränsen att de är bra hästar. Jag tror inte de är ens bra hästar. Så jag tror det står mellan 1, 6 och 7. Ta med 9 också, för jag tycker de håller på så att hästar går bra. Ja, det. Vill du slänga med en till så kan, är det nog antagligen den. Majestic Vine har 2 av 3 galopper på slutet efter en period av varit stabil. Tar du fram... Ja, det blir ju första hästen, för den är ju i alla fall 50%, det är den ju, men troligtvis blir den ännu mer spelad än det. Så på det viset blir den ju antagligen överspelad. Jag tror den kommer att vara spelad över 50% och den har nog inte mer än 50% i chans, men jag räknar med att den nästan vinner alla felfria lopp. Fortsatt. Men det är bra rapporter på trean där som man köpt ut av Staldenko, ägaren där, och Ole Johan Östry, just det. Och sen har han varit fin i de här två starterna den har gjort på Bjerke där för tränaren. Så att den är intressant. Armagnac med Carl-Johan Jeppsson i spetsläge. Ja, det är väl ett säkerhetssträck på att han leder länge. Och nummer 11, Backup DK, som väl... Armagnac. Ja. Ja, det är ingenting jag hoppar över i alla. Hoppar på direkt i de klasserna den startar. Men jag gillar ju när Jeppsson kör och den har spår 1 och får den ju ändå. Vad har du på 11 Backup DK egentligen? Jo, bra. Det var precis som jag tänkte. Det var lite halvtrögt första starten på Åby där. Det är alltså för 2 starter sedan? Två starter sedan. Klockan sa väl runt 12-800. Det är fullt godkänt i klassen. Och sen går den till Skivo och den vinner hur lätt som helst. Och vi gick lite snabbare till slut där. Så jag har uppåt form på den. Och jag smågillar den. Och då när Johnny Takti kör den så blir den minst en outsiderest. Den är... Får jag säga två saker? Ja, varsågod. Det första är att om Robert Berg har sett någonting hos Vincent Horse, säger åt bröderna Sedin att köpa den. Och sen att det blir 2-4-4, om man ska säga att ja, men det är en sån häst. Då har Robert Berg sett någonting fel. Eller så har folk glömt bort den lite. För det var en häst som var jämnspelad med Kennedy i första starten för Berg. Mm. Och sen, Kennedy hade varit samma snack på som Majestic Vine i det här loppet. Precis. Ja. Och ja, dåligt spår och alltihop. Men jag tycker ändå man ska liksom se den röda tråden i det här någonstans. Och var det inte Eclipse Am som var sådär jättefin när den tog sina 3 segrar? Jag tror de tog det i följd. Man kände att den där hästen, den vann från sport 10 någon fin sommarkväll förra året. Det är ungefär det. Det gick till att starta i trippeltravet i alla fall. Ett 100 000 kronors lopp i trippeltravet. Ja. Och var tvåa. Så att nu kommer jag inte riktigt ihåg det här loppet. Men du har nog en liten bra tanke. Det är nu före Arman Jack i mål i alla fall. Ja, det är möjligt. Men Arman Jack kanske vinner oftare än Klippsam. Det tror jag nog att han gör. Ja. Du vet vilka de mötte senast på Sovalla, va? Nej. Alla de där amerikanerna som var uppsnackade. Jaha, i ett 7-hästarsfält är 4 hästar galopperar och han lyckas på 4. Men den ledde i alla fall och gasade väl ungefär 50 kvar. Ja, någon måste väl leda om alla galopperar. Bra tanke förut, det har jag inte ens tänkt på förut. Bra. Men vi får ju prata om vem som kan komma före varandra nu när det är så breda priskalor också. Ja, precis. Då blir ju pengarna viktigare. Ja. Rock'n'Rolling är nog inte så här dum den hästen, nummer 9. Och det var väl den som... Är det den som han kommer att köra? Ja, kommer Höjtomt också köra. Höjtomt att köra den, ja. Det är faktiskt inrapporterad den. Ja, bra. Men så här mycket att prata emot Majestic Wine.
Ja, men det är ju en 50-procentare 50 ungefär. Det är vinna eller försvinna. Men jag tycker ändå att han har det läget som den ska ha. Står precis där bakom startbilden som den kanske ska göra när den trivs bäst. Så att då ska den fortsatt vara favorit. Det får vi tala. Vi får tala en miss till i så fall. Om samtidigt, den flög liksom rakt upp i kön, ja, senast. Det, ja, var liksom en konstig galopp. Ja, men inte oväntat ändå, för den gör så där om den är på det humöret. Det är en varannangångshäst, det får vi leva med. Ja, han är jättebra när allt funkar, och om han går loss med det stora steget så ser han ju grymt bra ut. V64 avdelning 6, Solvatos, då ser det den första omgången. Spets och slut, hämta ut 3 Andrina. Helt chanslös mot nummer 9, Jurora, som är en riktigt bra häst. Bra, för den här har du skrivit halva Göteborgsposten om idag, läste jag. Ja. Berätta om Jurora. Mötte ju bland annat den här Call the King senast, och slog den hur lätt som helst. Spetsade från spår 1, vänta på Call the King, släppte den till ledningen, smög bakom, gick ut 300 kvar, boom, så har vann med 4 längder. Och Call the King var alltså den hästen som vann på Åby med hela upploppet, kom från en start på Solvalla, det var 12 där han hade vunnit hur lätt som helst. Alltså det var ju typ. Det var ju en snackes som man gärna sett starta helgen till exempel, om man hade kommit med precis, 2 raka segrar. Den Call the King hade vi ju räknat med att han skulle ta 5 raka minst. Ja. Innan vi pratar om den nästa gång. Så många, den var så bra så han skulle ta så många raka. Men Jurora fullständigt lekte med den. Du spikar rakt upp och ner? Ja, det måste jag göra. Och när jag även fick med mig Johnny Takter, det är en mycket bra kombination för mig. Jag är jättenöjd, för då behöver jag inte fundera på om någon av de kuskarna jag verkligen gillar, då har jag inga problem med att spika den. Nej, härligt, en spik i avslutningen, alltså 9 Jurora. Lopp nummer 10, P21-loppet, och som vanligt när det är P21-lopp på Åby så är det 4 V75-vinnare med. Oj. Ja, det är det kanske. Melby, nej, jag har ingen aning. Melby Drake, Bubba Degato har väl till och med haft banrekord på Åby ett litet tag som 4-åring. Ja. Silkronan kanske aldrig vann V75 Silkronan. Nej, jag tror inte det, men den har ju den potentialen. Men Melby Drake är ju alltså 4 start på Vincennes i rad. Ja, det går ju inte att tippa emot den ett P21-lopp. Det går ju absolut inte. Så det är, antingen spelar man väl den om man spelar i loppet, eller titta på den bara och fundera på hur den är helt enkelt. Men jag kommer att göra en lite annan variant där. Men det tar vi sen när vi ska dra igenom spelen. Det är ju en bra V3-stig också, för du vet det. Ja, precis. Är du nöjd? Ja, jag väl kommit ungefär till det jag tyckte. Ja, absolut, jag är nöjd. Melby Drake vinner. Ja, precis. Då ska vi ju sammanfatta den här tävlingsdagen. När man först såg listorna i fredags lite fort så tänkte man, ja, det här var inget roligt. Men när man har surrat igenom det lite ängligt, då tycker jag det finns lite grejer. Det växer hela tiden ett travprogram, bara du tittar ordentligt i det. Ge den någon timme så ska du se att det växer. Det är så. Dagens tredje bästa spel. Alltså jag gör en helt annan grej som jag inte har gjort förut. Du ska spela plats. Jag ska spela tvilling i sista loppet. Nummer 9 Melby Drake och nummer 3 Benito Simoni. Det tog 68 avsnitt innan du gjorde det. Ja, men nu känner jag så mycket för det, och jag vet inte vad det hamnar oddsmässigt. Det blir nog första, andra eller tredje mest spelade i tvillingen, det tror jag ju. Varför känner du för Benoit Simon? Jo, för att jag åker på trav som du vet, speciellt på Axvalla. Och redan i värmningen såg jag att det var nu var han tillbaka där han ska vara, Benito Simoni. Värmningen var strålande, 11,5-400 meter. Det var jättelänge sedan Falsik körde en sån värmning. Såg jättebra ut. Vad hände i loppet? Jo, han tar ledningen lätt, ser jättefin ut, och så kommer Princess Carmody och blir helt utvändigt. Han vet inte vad han ska göra, trycker på i 11-12 tempo. Det blir 13 första varvet, och Falsik, ja, nej, jag släpper den heta Princess Sim. Carmody heter den, ja. Och tog ryggen på den istället. Och vad händer sen? Ja, han är inte ur den ryggen förrän hela fältet över, och där sitter han in i mål. Hästen såg jättebra ut, och jag tror i grunden att det är en ganska bra häst. Jag pratade med Falsig dagen efter det loppet. Det var ju då jag skulle prata med någon kunga på Karlskvallen och allt detta. Ja. Och då sa han, du valde Paxvall och så Benito Simoni.
Ja, det var jag, sa jag. Ja, vad tyckte du? Jag tyckte den såg jättefin ut. Ja, den kändes fantastiskt fin igen, sa han. Det blir roligt att göra nästan start med den hästen. Gött tvillingspel, lopp 10, 9 mot 3 alltså. Ja, det kör vi. Jag vill gärna köra den när jag ändå kan motivera. Absolut. Ett spel. Som kanske strålande inte snack, dubbla pengarna. Benoit Simone mot Melby Drake alltså. Eller precis, Melby. Precis. Den bör heta Melby Drake. Men ja, jag tycker nog i det. I och med att Melby är svenskt så säger man drake på svenska också. Vi säger drake, det är så lätt att uttala det. Ja. Dagens näst bästa spel. Ett mycket bra spel. Ja, men då går jag ju på Benson och Pantherface där. Mm. Den är ju ganska given för mig. Lodegårds inredes amatörserie alltså. Lopp 6, häst nummer 7, V64, avdelning 3. Pantherface. Face. Guldklass senast fick jag lära mig. Dagens näst bästa spel. Dagens bästa spel, Englund. Aurora. Lopp 9, häst nummer 9. Ja. Där måste jag tro mycket på när jag såg loppet mot Colby King senast. Det var ju plus plus. Och jag gick även in och kollade det vad som hände när den stod diskad trängning 2 där. Mm. Det var en som hoppade innan för 150 kvar. Jag tror det var där de menade att den blev diskad för det. Men den hästen som vann var See You Again. Och den tog 11:e segern på 16:e starten i Danmark, så att han mötte en jättebra häst. Mm. Och de var nere på 14-talet på 1900 meter i Billund. Så att även där var det bra. Sen gick den igenom 2 strykningar efter det i Aurora på grund av dåliga blodvärden. Och feber. Och sen dök han upp i Norge och var smällbra. Så nu ska den vara så igen. Nu visar jag en uppåtgående pil här för de som inte vet vad jag gör för någonting. Men så var tanken. Ja. Och då blir det ju åra Johnny Takter där. Då är vi klara med torsdagen den 2 maj alltså här i podcasten Travkött. Vi kan även meddela att vi har ju trav på Kungapokalsdagen, finalen drottning Silvia och Kung Gustav den 5:s pokal. 11 maj är det. Bahia Keno, hästen som spurtade bra som 3:a i Olympiatravet, har beslutat att nej, det här verkar ju trevligt. Vi står kvar. Så hästen står på Dunevad Travkamp utanför Fotskär. Kommer starta Algotsgotts minne som är ett lopp över 640 meter. Vårt guldvisionsförsök den här tävlingsdagen. Där har vi även läst idag att Lionel aviserar start. Ja. Plus säkert massa andra fina hästar. Så nästa lördag, nu är ju topptravet, det bara avlöser varandra här på. Mm, ja, det är härligt, härligt. Härligt, Englund. Vi syns på torsdag igen. Det gör vi. Glad första maj. Ja, så kan man också säga. Bra. Samma för dig självklart.